Matcherna från Svenska Spel Trophy presenteras av Oddset, betting online och i butik. Vi är igång med det här genrepet då, Almtuna mot AIK. Asplund och så Ragnarsson, det är 1-0 för Almtuna här i genrepet. Ragnarsson som tar skottet och så är det väl Emil Westerlund som är den som är sist på pucken. Och rakar in den där i det öppna målet. Spelsätt som Rasmus Dahlin eller John Klingberg. Dessutom så är ju högerskjutande. Och här visar han prov på nytt då. Han skickar in pucken till Maxim Semjonov som slår in den då. Och kvitterat är det. På tal om Rasmus Dahlin då. Oj, det är friläge. Här kan det bli ny ledning för Almtuna. Det är väldigt fint spelat. Öby Olsen till Golovkovs. Det är norsk-lettiskt samarbete. Oj, studsar konstigt och det blir ett läge för Sandberg att träffa kryssribban. Kamp vid blålinjen, den vinst i slutet av Almtuna, det är friläge. Och återigen får Claes Endre gå vinnande ur en sån duell. Är fint ut när den knackas ner på isen. Så är det Oskar Nord som får en jättefin puck som han nu förvaltar på bästa tänkbara sätt. Jag tror det var Magnusson som knackade ner den där pucken på offensiv blålinje. Och sen så gick det ganska så fort innan pucken landade hos Oskar Nord som placerar upp den i nättaket till 2-2. Jag har sett det några gånger den här matchen. Nu blir det lite kortare än tidigare. Här är 3-1 läge om man sätter fart. Magnusson, ja, han får fram passningen och så ligger den lös och det kommer väl inte att bli mål. Och nu har han kunnat trycka här i powerplay och stolpskott. Och 4-3 spel är det. I och med att Almtuna har en utvisning. Jätteläge per omgående. Snurrar runt med platsväxlingar. Skottmöjlighet för Lyckåsen. Passar Jyng och då får han göra sitt första mål. Ja, Rickard Jynge i sista matchen, sista touchen. Då gör han det första målet också när, i AIK-tröjan sedan återkomsten. Och vilken perfekt avslutning inför säsongen som startar på fredag.